40 000 miljarder kronor. Tack, Margareta Sandstedt. Miljarder kronor. Jag har kunnat se här så har kommissionen gjort beräkningar på vad den här strategin kommer att kosta. Och det är alltså 400 000 euro. 400 000 euro motsvarar ungefär det svenska kronan. 40 000 miljarder kronor. Och det är väldigt mycket. Tusen miljarder kronor.